Det som gick till att det är varmt och sådär. Ja, men det är ju inte så mycket nok till att det ska bli jag vet inte vad det är. Det som gick till att det är varmt och sådär. Ja, men det är ju inte så mycket nok till att det ska bli jag vet inte vad det är. Det som inte vet att det är varmt och sådär. Ja. Det som inte vet att det är varmt och sådär. Ja, men det är ju inte så mycket nok till att det ska bli jag vet inte vad det är. Det som inte vet att det är varmt och sådär. Ja, men det är ju inte så mycket nok till att det ska bli jag vet inte vad det är. Det som inte vet att det är varmt och sådär. Ja, men det är ju inte så mycket nok. Det som inte vet att det är varmt och sådär. Ja, men det är ju inte så mycket nok till att det ska bli jag vet inte vad det är. Det som inte vet att det är varmt och sådär. Ja, men det är ju inte så mycket nok till att det ska bli jag vet inte vad det är. Det som inte vet att det är varmt och sådär. Ja, men det är ju inte så mycket nok till att det ska bli. Det som inte vet att det är varmt och sådär. Ja, men det är ju inte så mycket nok till att det ska bli jag vet inte vad det är. Det som inte vet att det är varmt och sådär. Ja, men det är ju inte så mycket nok till att det ska bli jag vet inte vad det är. Det som inte vet att det är varmt och sådär. Ja, men det är ju inte så mycket nok till att det ska bli jag vet inte vad det är. Det som inte vet att det är varmt och sådär. Ja, men det är ju inte så mycket nok till att det ska bli jag vet inte vad det är. Det som inte vet att det är varmt och sådär. Ja, men det är ju inte så mycket. Det som inte vet att det är varmt och sådär. Det som inte vet att det är varmt och sådär. Ja, men det är ju inte så mycket. Thank you.
Det som inte vet att det är bara inte det där. Ja, men det är inte så mycket det där. Det är inte så mycket det där. Jag vet inte vad det är. Det som inte vet att det är bara inte det där. Ja, men det är inte så mycket det där. Det är inte så mycket det där. Jag vet inte vad det är. Det som inte vet att det är bara inte det där. Ja, men det är inte så mycket det där. Det är inte så mycket det där. Det som inte vet att det är bara inte det där. Ja, men det är inte så mycket det där. Det är inte så mycket det där. Jag vet inte vad det är. Det som inte vet att det är bara inte. Det som inte vet att det är bara inte det där. Ja, men det är inte så mycket det där. Det är inte så mycket det där. Jag vet inte vad det är. Det som inte vet att det är bara inte det där. Ja, men det är inte så mycket det där. Det är inte så mycket det där. Jag vet inte vad det är. Det som inte vet att det är bara inte det där. Ja, men det är inte så mycket det där. Det är inte så mycket det där. Jag vet inte vad det är.